allihopa på Umeå kommun. Sofia Åhman heter jag. Och idag ska vi faktiskt köra en liten rörelsepaus tillsammans. Det här passet är lite extra bra för er som gillar att cykla till jobbet. Vi kommer att stärka musklerna, framförallt i ben och rumpa. Vi kommer att köra lite rörlighet och träna för att få en lite bättre hållning. Ett litet kort pass, men det kommer att göra dina cykelturer till jobbet både lättare och skönare. Nog pratat hörni, ställ er upp så kör vi igång. Jag tänkte mig nämligen att vi ska varva två övningar. Så vi kör en övning, sen övning två och så övning ett igen och sen övning två. Och sen byter vi till ett nytt övningspar. Sex övningar, vad tror ni om det? Orkar vi? Klart vi gör. Här kommer de första två. Du ställer dig, kanske vill du ha lite stöd, balansstöd. För nu ska du nämligen cykla med benet här. Cykla. Och om du känner att det här är lätt, då kan du träna balansen genom att bara låta armarna hänga fritt eller som du vill. Här är en övning som både tränar lite rörlighet och styrka för ljumsken samtidigt som du får träna balansen. Övning två, då lutar du dig fram, sätter händerna på knäna och så lyfter du en arm upp så högt du kan och sen andra armen upp. Och här gäller det alltså att skicka tummen så högt upp som möjligt. Och det här stärker ryggen och är perfekt för hållningen. Vi kör 30 sekunder på varje övning. Är du redo? Dags att stå och cykla. Jep. Pipet betyder att det är dags. Ta höger ben och cykla runt med. Gör övningen stor och känn att du får jobba med ljumsken. Men också med magmusklerna för att hålla dig upprätt här. Och här jobbar vi på och gör övningen så stor vi kan med eller utan stöd. Du jobbar alltid utifrån dina förutsättningar. Yes, ja, vi är strax klara på det här benet. Japp, yep. Mycket bra. Då fäller vi oss fram, sätter händerna på knäna. Se till att du är rak i ryggen, undvik att runda utan sträck på ryggen. Och sen så gäller det då att få tummen så högt upp mot taket som möjligt. Vi gör oss redo. Och så har vi 30 sekunder. Så tummen högt upp i taket. Så troligtvis känner du att det tar stopp, då ser du om du kan lyfta lite till. Ja! Jättebra för baksida axel. För ryggen. Spänn till i magen, håll en fin hållning. Framåtlutad. Och känner du att nej, men det här är jättesvårt, prova och gör den sittande. Och så lyfter du en arm i taget. Där. Japp! Då är det dags för andra benet och ut och cykla. Nu är det vänster ben. Ta tag så att du har lite balanshjälp om du vill. Sträcker på dig. Och så kom ihåg, du väljer själv stöd eller inte. Då kör vi. Stor cirkel. Trampa på. Ja, ut och cykla här. Och kanske att vi vågar släppa. Och då känner du att du får jobba betydligt mer med balansen. Så välj den variant som passar dig. Känner du att du har fått din feeling så kan du öka tempot lite grann på cyklingen de här sista sekunderna. Tre till. Ah, mycket bra. Då fäller vi fram och nu är det ju en arm i taget. Antingen står du här eller om du tycker att det var lite lurigt så välj den sittande varianten. Så helt upp till dig vilken variant som passar bäst. Fäll fram och så lyfter du en arm i taget högt upp. Sittande eller stående. Och skulle du vilja ha en ytterligare tuffare variant, då lyfter du båda armarna. Yes! Lite snett utåt går de som ni kanske ser. Och så trycker jag till mellan skulderbladen. Och det här är som jag brukar säga, mumma-förhållningen. Ja! Några sekunder till, låt det kännas. Snart är det vila. Bra! Skaka loss lite grann. Snyggt! Så, då är det dags för nästa övningspar och den här gången blir det träning av ben och rumpa men också av mage. Vi börjar med klassiken benböj. Och då ställer du dig vid stolen, sätter fötterna axelbrett isär, kommer bak med rumpan långt långt bak och när du känner sätet, då ställer du upp. Så hela vägen ner och när du känner stolen, då kommer du upp igen. Så lite långsamt ner. Och så trycker du snabbt upp. Yes, där är första övningen. Andra övningen,
den är riktigt tuff för magen. Då sätter du dig på stolen, sätt dig långt fram, luta bak och sen cykla. Kanske behöver du hålla i någonstans på stolen. Känner att den här är alldeles för tung, cyklar du med ett ben helt enkelt. Men först benböj, vi har 30 sekunder. Så, varsågod. Då kör vi. Axelbrett, stolt hållning, ut med rumpa och snabbt upp. Bromsa ner och upp igen. Yes. Så låt det gå fort på vägen upp och långsamt på vägen ner. Stolt hållning, låt det kännas ordentligt i ben och rumpa. Och tempot, det bestämmer du. Ja, några till också. Och tryck till. Sista. Ja, och så den tuffa magövningen nu då. Sätter dig långt fram. Luta bak. Kanske håll i dig någonstans där det känns bra. Våra stolar ser kanske lite olika ut, så hitta ett bra läge. Och sen antingen ena benet cyklar eller båda benen om du vill ha riktigt tufft. Och då får du luta bak där. Känns ordentligt i både höftböjare och magmuskler. Och kanske behöver du variera så att du jobbar med ett ben och ibland båda. Välj själv och anpassa, men kom ihåg vilket ben du jobbar med om du jobbar med ett ben. Sista 5 sekunderna. Kanske vi kan cykla på en liten spurt. Ah! Kämpa, kämpa, kämpa. Den kändes ordentligt va? Skaka loss. Och så är det dags för omgång 2 på benen. Ja, axelbrett. Fötterna lite lätt utåt. Snygg hållning. Och så skickar du rumpan riktigt långt bak. Och så ställer du upp igen. Långsamt ner. Snabbt upp. Känner du att det här är för lätt, då kan du alltid prova att strunta i stolen, gå längre fram och gå längre ner så att du går djupare ner. Så vill du göra den tuffare, så jobba djupare. Eller öka tempot. Yes. 3 sekunder kvar. Bra. Ta några extra djupa andetag nu, för nu vet ni, nu kommer den där cyklingen igen. Tänk efter vilket ben jobbar jag med förra gången. Nu tar jag andra. Eller så jobbar jag med båda. Långt ut på stolen. Luta bak. Och så vevar vi på. Här. Så luta bak ordentligt så att du känner av magmusklerna. Höftböjaren får jobba. Prova gärna med båda. Riktigt tufft. Härligt kanske. Kan man köra några med båda. Och sen köra en när man blir lite trött igen. Samla lite kraft för att köra båda igen. Vad vet jag? Hur länge har vi? Ja, vi har bara någon få sekunder kvar. Då spurtar vi. Yes! Mycket bra! Den visste vad den tog. Härligt. 2 övningar till hade jag tänkt vi skulle göra. Och nu ska vi sträcka ut baksidan. Baksida lår och rygg där man ofta är stel. Och här kommer då en övning som är väldigt effektiv men ser ju lite rolig ut. Strutsgång. När jag går med raka ben och så gungar jag lite försiktigt ner så där. Som en struts så sätter huvudet i sanden helt enkelt. Ja, och övning nummer 2 ska vi sträcka ut hela framsidan här efter vi hade cyklat bland annat som vi gjorde nu. Så vi lutar oss lite bak, sträcker ut armarna och sen rundar vi ryggen. Och så öppnar vi upp, luta bak, skjuter fram rumpan och rundar ryggen. Yes, där har du dina 2 rörlighetsövningar. Men vi börjar som små strutsar och går strutsgång. Ja, så raka ben du kan. Händerna nära marken. Så vi hoppas att jag inte går ur bild här nu då. Ja, härligt. Och så tillbaka. Studsa lite grann om du kan. Eller ha händerna i luften. Tjusigt. Ja, vi går på. Känner du att det sträcker ordentligt i baksidan? Fint. Och övning 2. Den stora bamsekramen kanske vi kan kalla den. När vi ska liksom öppna upp. Dra ihop skulderbladen. Luta bakåt och trycka upp bröstet och känna att det sträcker i bröstmuskeln och i höftböjaren. Och sen krypa ihop till en liten boll.
Öppna upp och sträck ut. Där. Och runda. Öppna. Yes. Och runda. Mycket bra. Känn att du hinner sträcka ut. Så ha inte för bråttom. Lyft, sträck och runda. En till. Sträck. Ah, mycket bra. Hopp, det är dags för strutsen igen. Så börjar vi med raka ben. Studsar fram. Och så får vi se då om vi kommer kanske lite djupare ner den här gången. Nu ska vi se när vi ska ner. Och så går vi. Där. Ja. Och så får man vända om man behöver det. Eller så går ni runt där hemma. Eller vart ni är på jobbet. De ser ganska roliga ut. Så raka ben du kan. Gör ingenting om du bara är här. Vid knäna och jobbar. Du känner efter själv. Huvudsaken att du hittar den där stretchen. Baksidan. Häng ner med huvudet. Sista sekunden. Bra. Fint. Oj, man blir alldeles svettig här. Då så, sträcker vi ut igen då. Och kom ihåg vad jag sa. Tryck ihop skulderbladen så att du drar armarna långt bakåt och känner att det sträcker i bröstet. Luta lite bak och runda. Och luta bak, öppna upp. Är det lite vingligt, känns lite svårt med balansen, så kan man faktiskt sitta på den här övningen också. Och runda ryggen. Och sen öppna upp. Men kan du stå så gör du det, för då kan du få med höftböjaren också. Och det är aldrig fel. Men vi har suttit och knölat ihop den kanske hela dagen när vi har suttit mycket. Runda och sträcker ut. Där. Mycket fint. Så. Då så tänkte jag att vi skulle avsluta med att bara sätta oss på stolen. Och sträcka ut rumpan lite extra. Och då sätter du ena benet ganska långt fram och så ser du om du kan få tag i foten och sätta den på knät. Och så trycker du ner knät lite grann. Vill du så kan du luta fram också. Känner du att det inte stretchar någonting här så flyttar du foten närmare och luta lite till. Så anpassa helt efter vad som känns bra för dig. Tips kan vara att flexa foten här lite grann så får man inte så mycket rotation i knät. Och så kommer du lite upp och lite ner. Andas in. Andas ut. Och så tar vi och byter ben också. Kan vi känna om det är någon sidoskillnad. Flexa gärna foten. Den andra långt ner eller nära beroende på hur rörlig du är. Trycker ner knät. Om det går, luta lite fram. Och så upp igen. Och blåser ut. Ja, när vi sitter mycket blir vi ofta stel här. Och även när vi tränar, spänner med och rumpa mycket, då är det skönt att sträcka ut den. Bra. Sista gången. Yes. Bra. Ställer dig upp. Rullar axlarna upp, bak och ner. Ta med armarna också. Upp, bak och ner. Du får två gånger till innan vi är klara med det här cykelpasset. Sista gången. Mycket bra jobbat, härligt. Bra jobbat allihopa, härligt. Hoppas nu att ni har fått några övningar som ni kan tänka er att köra även i framtiden. Starka muskler gör ju att det går lättare att cykla både till och från jobbet, i tjänsten och på fritiden. Superbra, eller hur? Tusen tack för att ni gympade med mig idag. Hoppas vi ses. Tjingeling!